Hej hej allihop och välkommen till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och välkommen tillbaka till lite Minecraft här som jag spelar i min singleplay-värld. Och vi ska se här, jag behöver några till kistor. Jag tänkte faktiskt att vi skulle hålla på och se om vi inte kan försöka bygga lite saker idag faktiskt. Utav vad ni har sett nu redan utav huvudskriften på den här videon så vet ju ni redan vad vi kommer bygga för någonting faktiskt. Jag står bara här och försöker plocka på mig lite material som jag tänkte vi skulle använda till den här farmen som vi ska bygga. Vi ska se, vi behöver sand. Har vi sand? Där har vi pumpahuvud, de kan vi ta. Sen behöver vi sand var det. Sand. Kaktus behöver några stycken. Är det något mer vi behöver nu till att börja med? Jag tror inte det. Jag tror det är allting vi behöver. Vi kommer behöva lite clay sen. Vi får se vad vi kommer använda för clay förresten. Jo, i alla fall. Jag tänkte vi skulle se om vi inte kan bygga en slimefarm idag, tänkte jag. Jag har ju pratat om det i ett par videos nu att jag vill ha slime. Men i alla fall, nu har jag bestämt mig att vi ska bygga en slimefarm idag. En ganska så simpel slangfang däremot. Men jag tänkte faktiskt först att vi skulle titta lite på vad som har hänt sen sist. För jag har inte kunnat hålla mig ifrån. Har inte kunnat göra så jag har byggt lite. Så ni ser framför oss här också så har vi någon konstig byggnad. Där jag har testat på lite olika block bara för att se vad jag vill att vi ska bygga med här nere. Och jag tror faktiskt att vi kommer hålla oss mest till... till just okträ och till sprosträ. Bara att vi kommer använda oss utav olika block, exempelvis utav ok och utav spros kommer vi göra. Som ni ser bland annat så har jag ett vanligt sprosblock här. Vanlig logg. Staket. Vanlig okträ. Logg menar jag. Och vanligt staket. Bara för att se lite. För texturen skiljer rätt mycket ändå tycker jag. Jag missade färgerna att göra. Och sen kommer vi nog även blanda in en hel del grönt i det hela, hade jag tänkt. Bland annat så har jag kollat lite på vägar också har gjort. Och jag tror vi kommer försöka hålla oss till, till det här vanliga eller till det här vanliga vägblocket som finns, som man ska kalla det för. Det tror jag vi kommer göra. Och sen kommer vi nog försöka hålla. Vi kommer nog försöka, faktiskt försöka hålla det rätt så grönt. Vi kommer nog försöka köra med gräsblock. Tror jag vi kommer göra på sidorna kommer vi nog göra. Men i alla fall, vi ska ta och hoppa... Oj, missade. Typiskt. Vi ska ta och hoppa ner till de här farmerna i alla fall som vi gjorde i för någon video sedan. Och de farmerna har faktiskt funkat rätt bra, har det gjort. Vi har börjat få upp lite utav varje har vi börjat få upp. Och vi har börjat få göra. Så vi börjar få lite ständig mat nu börjar få i alla fall. Lite meloner. Det är den här matkällan egentligen som vi har nu förutom de små farmerna som vi gjort uppe med djur. Är det. Men i alla fall, de här observationsfarmerna fungerar jättebra tycker jag faktiskt att de gör. Men sen så var det så att vi hittade ju en skelettspånar i förra videon. Och där har inte jag riktigt hunnit och att hålla mig ifrån. Har jag inte gjort. Jag har byggt en gång in till den här skelettspånen. Och byggt en liten simpel farm där jag kan samla upp ben och pilar ifrån den här lilla farmen. Så vi har torn här och skelettet kommer ut där uppe kommer jag göra. Sen är det ett fall där rätt ner här är det. Och sen en låda här med en hoppe där vi samlar upp allt vad de har och tappar skeletten. Det vill säga mest ben och mest pilar. Och det är egentligen därför som jag egentligen började bygga det där uppe, den lilla träbyggnaden där uppe som vi så. För här nere sen så ser det här nästan ut som ett torn. Jag vet inte om man kanske ska försöka fixa någon väg ner runt det här tornet eller någonting. Vi får se vad vi kommer hitta på helt enkelt. Men i alla fall, jag har byggt en gång in till den här lilla spånen har jag gjort. Och vi ska se, vi har spånen. Där har vi spånen. Rätt framför oss. Och som sagt, det är bara vanlig vattenström och sen en vattenhiss ända upp dit så högt sån där. Och sen går de här skeletten här uppe gör de. Och sen kommer de ut ända där uppe igen och sen är ett fall nere är det. Och det här har faktiskt gjort så att de inte riktigt dör är det inte. Utan jag kan använda det här som XP-farm om jag vill.
Jag kanske gå in och ställa mig här och slå ihjäl dem med ett par slag faktiskt. Det blev lite fel. Jag räknade lite fel. Gjorde jag. Så tanken var ju från början att jag bara skulle behöva slå dem en gång. Men jag räknade lite fel, gjorde jag. Vi ska se om vi inte kan få lite skelett. Det tar faktiskt lite tid innan skeletten kommer dit bort. Men jag kan bara visa lite snabbt. Vi stänger nog så att de börjar och spåna lite. Den här dörren har bara byggt här lite för AFK-rum har jag gjort. Så där, de spånar rätt fort gör de. Kan ni? Snälla? Där kommer första skelettet. Och den här gången också, jag valde att köra rött klä gjorde jag. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Men jag får se om jag kommer behålla den här röda klän och sen stonbrick i taket gjorde jag. Sen tyckte jag att de här klejväggarna, de var rätt platta. Så jag provade och sätta in lite Netherwatch i här. Jag vet inte riktigt. Får se hur det kommer bli. Sen likadant här provade jag också att sätta i eller vanligt fence också, oakfence. Jag vet inte riktigt hur jag kommer göra. Som sagt, jag kommer nog inte behålla någon så här platta i alla fall som de är. Men i alla fall, vi ska se. Det här skelettet behöver komma hit snart, antar jag. Eller skeletten. Men som sagt, det tar rätt bra tid innan de kommer. Där kom första. Och som ni ser här så var tanken att man bara skulle behöva slå dem någon gång. Vi ser, tre gånger behöver du slå dem innan då. Så jag gjorde så att jag byggde en liten crusher kan man säga. Du behöver bara slå dem ett par gånger innan de dör. I och med att jag räknade fel. Sen tror jag inte att det har hänt sådär jättemycket faktiskt, tror jag. Däremot så hade jag tänkt att det skulle hända saker i det här avsnittet. Jag tänkte att vi skulle bygga en slangfarm. Så jag har redan varit igång och letat upp den här slime-chunken som jag sa att vi hade här nere. Har gjort. Och sen har jag gått ner en liten bit här i ravin nummer 2. Vi kan kalla det här för det. Och grävt ur den här slime-chunken på 2 nivåer. För som sagt, det kommer inte bli en stor slangfarm, kommer det inte bli. Men däremot kommer det bli en slangfarm. Titta, där har vi slimes. Däremot kommer det bli en farm som vi inte kommer behöva bry oss om, utan kommer sköta sig själv, rättare sagt. Vi ska se här om vi kan få bort det till att börja med. Så, och sen kan vi bara slå el med händerna. Så ja. Och den här farmen då, för att dra lite fort. En chunk, för om inte alla vet det, är ju 16 gånger 16 block. Är de. Det vill säga 16 åt det här hållet och 16 åt det hållet. Men jag har grävt ur den här, det här rummet lite större bara för att vi ska få ett centrum på det här rummet. Jag har gjort. Man delar 16 med 2. Finns inget centrum. Och för att få reda också på vad man är i för chunk kan vi kolla förresten. Vi kollar till vänster på koordinaterna där som det ju står chunk. Som jag tog reda på att när jag jagar de här slimen på ytan här så spånade uppe i ravinen. För det gör de fortfarande. Så tar jag reda på att de slime jag hade spånade i chunk som heter -23119. Och tittar vi på chunk där så står det 8211 gör det. Men sen står det in -23119. Det är den chunken som jag tar reda på att slimen spånade i. Så tittar vi här nu så och springer runt här så ser vi att vi är i den chunken överallt här. Ända tills vi kommer ut hit. Kommer vi till 23120. Så här ute spånade inga slimes. Gör det inte. Men som sagt, jag grävde bara ut ett block lite längre bara för att helt enkelt bara för att jag ville ha ett centrum som sagt. Och sen en annan sak att tänka på när man bygger en slangfarm är just det att ha minst 4 block högt. Eller 5 rättare sagt. 4 block under kan man säga. I och med att jag tror stora slimes måste ha 4 högt för att de ska spåna faktiskt. Och sen likadant så är det så att slimes spånar ju på natten i träsk gör de. Men sen har de ju även sådana här spånchankar på vanligt land har de ju. Och jag tror att det är under
Y40 tror jag de spårna. Ska se, vi är på Y19 nu. Men jag tror att uppe i ravinen där så är det precis Y40. Och det spårnar de precis gör de. Men i alla fall, vi ska ta och bygga en liten enkel farm. Jag tänkte inte vi skulle ta och bygga en likadan farm som vi byggde i förra säsongen, hade jag inte tänkt mig. Utan jag tänkte att vi nästan skulle göra det här ännu lättare. Vi ska inte använda oss utav... Vänta här, det är Silk Touch. Nej, det är inte, vad dumt. Alltså, strunt samma. Jag tänkte som sagt att vi inte skulle behöva använda oss utav skyltar eller någonting. Eller vattenströmmar som vi hade i förra säsongen. Utan, så jag började faktiskt leta lite på YouTube efter någon enklare variant utav slangfarm. Och det fanns en väldigt mycket enklare. Gjorde det. Och vi ska se här om vi inte kan ta och göra den. För det är så att slime är ju passiva mob. Och de har tydligen en tendens till att anfalla Iron Golem. Har de. Så jag tänkte det att vi ska se om vi inte kan göra ett par Iron Golem. Som står uppe på de här kaktusarna. Kan vi sätta ett block där? Sen måste vi nästan över dit, va? Nej, det behöver vi inte. Vi bara kan ta få och sätta här som ett litet fens runt den här mittenpinnen här. Ska vi se om vi inte kan försöka göra en Iron Golem här i. Så vi hoppar ut här. Ta den. Och sen ska vi göra en Iron Golem här i. Nej, fel! Så. Sen gör vi sådär. Och sen ska vi bara ha ett huvud också. Ska vi se om vi inte kan få en Iron Golem här. Så. Nej, vänta. Du kan gå av där nu. Det är inte bra. Måste ha ett hugg till. Nej, vänta. Vi satte ett Iron block för mycket. Inte gå ner! Snälla! Snälla, kom hit! Gå ner i mitten. Var inte dum. Snälla! Jag vill helst inte behöva... Okej. Jag tror inte han kommer gå av frivilligt för han kommer ta full damage, tror jag. Vi gör så här. Vi tar spruce, eller acacia block och pelar upp här igen. Kan vi... Du kommer inte gå över till... Kan vi... Nej, nej, nej. Inte komma hit, inte komma hit. Inte komma hit. Åh, varför? Okej, jag tänker slå dig nu. Slå inte tillbaka. Va? Du ska passa där i. Jag vet att du ska passa där i. Varför vill du inte passa där i för? Om jag gör så här då. Måste vi verkligen knuffa i dig? Nej! Sådär ja! Han gick ner till sist. Han var lite svår, men han kom med sig till sist, gjorde han. Nu är faktiskt den här slangfarmen redan uppsatt. Är den? Det behövs inte mer för den här slangfarmen, rättare sagt. Utan det enda som kommer behövas i den här farmen nu är att det kommer spåna slimes. Är det? Sen kommer faktiskt slimesen försöka attackera den här Iron Golemen. Och samtidigt som de attackerar så kommer de gå mot den här kaktusen. Och dö. Kommer de. Och sen kommer de här hopparna samla upp slimen. Så vi behöver faktiskt inte göra mer nu. Vi har gjort vår del här. Det enda kanske som vi kan göra här inne är att vi kanske kan dekorera det lite så det blir lite snyggare. Men vi ska se här. I och med att de här slimes spånar upp ända till Y40 och neråt så är det så att vi kan göra flera lager
utav sådana här spåningsplattformar, så vi har större chans att få slime och spåna. Så jag tänkte nämligen att vi skulle se om vi inte kunde ta och göra en liten plattform till er. Så jag tänkte vi skulle se om vi inte kunde ta och släppa sand i huvudet på dig. Det kunde vi inte. Okej. Men i alla fall, jag kommer göra en sån här plattform till och sen kommer jag försöka snygga till att lite runt det här spåret. Jag kommer nog byta ut golvet bland annat. Så återkommer jag sen när det här är färdigt, så att säga. Vi gör sådär då. Golvet och taket ser okej ut. Men väggarna passar inte in här nu, känns det som. Känns som jag har mer att göra här. Ska vi se, nu börjar vi faktiskt bli färdig med den här överarbetade farmen. jag har byggt lite mer än vad som var tänkt. jag har sagt det ett par gånger nu. Det finns en tendens till att överarbeta saker i Minecraft. Åtminstone jag känner sån här faktiskt. När jag väl hade gjort golvet så tyckte jag det att väggarna ser förfärliga ut. Sådär. Vi hade ingen skyffel med oss. Den gick sönder, ja. Så var det. Kan vi ta den här med en hand? Så om ni ser det här nu på väggarna också nu, så har vi ett genomgående mönster har vi. Vi kan ta bort de här facklarna här. Jag försökte efterlikna någonting som liknar en slimeboll faktiskt, försökte jag göra. Och det är på alla de här väggarna då är det. Och sen golvet fick vi, ska man säga, nästan som ett schackmönster gjorde vi. Och sen så snålade jag inte på glowstone heller, som jag varit och hämtat i nedder, gjorde jag inte. Utan det är ju så att en slangfang faktiskt, slime kan ju spåna i vilket ljus som helst, kan man ju göra. Så som sagt, man behöver inte vara under någon light level eller någonting, eller över någon light level, utan de spånar ju i vilket ljus som helst. Så bara för säkerhet skulle jag nog försöka få in någonting slags mönster här, så slösade jag rätt mycket på glowstone, kan man säga. Jag snålade inte med det i alla fall. Och sen som sagt, väggarna då, som en försökte efterlikna en slimeboll i alla fall. Och under tiden som jag har hållit på med det här, som har tagit en hel del tid faktiskt. Ska vara ärlig, så är faktiskt det en annan dag jag spelar in det här nu som buggade det här avsnittet. Börjat få lite slamboiler som sagt. Det är ingen jätteeffektiv farm det här, men den är betydligt lättare att sätta upp än att hålla på med massa vattenflöden och sånt, tycker jag. Måste jag säga. Och som sagt, vi kan hoppa ner här också, för nu på det här översta lagret. Det är ingen riktigt bra väg hit, men kan vi nog göra någonting sen off-cam. Och sen här nere sen också, så får vi lite ännu mer mönster i och med att vi har det. Har det här golvet på våningen över i taket. Den har varit att jag inte gjorde någon slimeboll på den sidan. Gjorde jag inte. Men som sagt, väldigt simpel farm och göra faktiskt är det. Om man inte ska göra både väggar och golv. Som egentligen är ett onödigt. Det är bara för syns skull. Och som sagt, jag tycker det blir mycket trevligare så här faktiskt, tycker jag.
Vi ska se, jag tror faktiskt det kommer lite... Ja, det kommer lite slimebollar där också har det gjort. Även att jag var rätt så aktiv i den här chunken nu och väldigt nära de här två plattformarna så har det ändå spånat en hel del slime har det gjort. Men i alla fall, i det översta laget här sen såg det som ett litet glasfönster kan vi kalla det så. För precis här över så ligger den här ravinen då gör det. Så att man ser rätt upp i den här ravinen. Men meningen är ju att man ska kunna se ner i ravinen är det ju. När man springer förbi den här slimefarmen. Så vi tar och hoppar ur den här ravin nummer två. För dessa sätta skyltar faktiskt vart som är vad här. Så vi klättrar upp för den här stegen här så kommer vi upp till våra andra små farmer som vi har. Vi ska se här. Kan ta och springa förbi här lite bara för att visa här nu. För jag tror inte vi har varit här så det är jättemycket. Här har vi, här uppe har vi ju de här farmerna som vi gjorde för några avsnitt sen. Och sen likadant den här skelettfarmen eller spånen som visade precis här i början på den här videon. Men i alla fall fortsätter vi ner här. Och som sagt här måste det dit några mer riktiga trappor eller någonting. Och sen ner här så har vi det här fönstret då, så vi kan se rätt ner i den här slimefarmen. Som sagt så vi inte behöver bry oss så mycket om. Ända tills vi behöver slime så vi bara kan gå ner och hämta det i de här kisterna som vi har. Men som sagt tycker det blir väldigt trevligt. Sen om man kommer också och springer samtidigt så ser man den här pixelarten som den här slimebollen ändå blir. Mycket enkla pixelarten genom det här glaset. Jag tycker det ser mycket trevligare ut som sagt. Men slangfarm avklarad. Så jag har pratat om i ett par avsnitt nu att jag behöver slimes. Men i alla fall, vi ska inte avrunda videon riktigt än. Utan jag tänkte det att jag har ju varit i Nedder av varor nu ett par vänder också fram och tillbaka faktiskt. Eller par en och samlat lite Nedder Quartz samlade jag. För vi hade quartz i den här farmen med de här vita kanterna runt om. Var quartz var det. Så det är så att jag har fått lite levlar. Så jag tänkte vi skulle se om vi inte kunde försöka få något riktigt bra. Nu utav de här 36 levlarna vi har. Vi ska väl kunna göra tre stycken level 30 enchant. Vi ska se, har vi någon hel pilbåge? Det har vi inte. Vi ska se här. För det här pilbågen som jag har jag hittat i den här skelettfarmen faktiskt. Så jag tror vi hoppar ner till skelettfarmen för jag tror jag har ett par hela pilbågar där i den här droppkistan. Så vi hoppar ner här och träffar slimblocket. Helt fantastiskt ju. Vad kolla här. Någon slime? Ingen slime. Men som sagt, jag tror jag glömde säga det också. Den slimfarmen också. Är Exuma Void är det som har gjort den. Så jag hittade en video på som efterliknar lite grann det här med själva funktionen i den här farmen. Och som sagt, om jag inte var riktigt tydlig med det så är det så att slimen är ju aggressiva mot den här Iron Golemen som står här uppe. Så slimerna kommer ju dra sig in mot kaktusen automatiskt kommer de att göra. Och dö mot den här kaktusen då. Så de här hopprarna samlar upp slimebollarna som samlas i kistan där. Det är så den här farmen fungerar. Vi ska bara se. Vi sticker ner lite fort igen bara för att kolla ifall det har... Där! Det är min slime chunk här nere. Jag sa ju att det var något mer här nere. Kommer vi ha massa slimes som är vilda här nu? Som sagt, här nere tror jag det är en till slime chunk. Jag har sett rätt mycket slime i det här rummet här. Lite osäkert som sagt. Men vi ska se här. Har vi... Jag skulle gärna vilja visa faktiskt. Om jag... När vi väl har någon slime i farmen. Men det kanske får bli någon annan gång att vi gör det. Nej, vi har inga slimes i de här farmerna nu. Men jag tror ni fattar poängen hur det funkar som sagt. Men som sagt, vi sticker upp hela vägen igen och ser om vi inte kan göra lite enchant gör vi. Som sagt, det jag siktar på, det är egentligen, jag har ju ingenting nu egentligen.
Men som sagt, jag har enchantat lite pickaxe mellan avsnitten har jag gjort. Mest för att jag vill ha en riktigt bra arbetspickaxe, men jag har inte haft tur att få det. Det som har fått är att jag har ju den här Silk Touch pickaxen som vi... Den enchantade vi i ett av de förra avsnitten, va? Jag tror det. Och sen har två stycken Unbreaking 3 pickaxe. Diamanto är det jag pratar om. Och sen enchantade jag också en pickaxe off-cam som var... Unbreaking 3 heter den bara. Och det visade sig att den var effektivitet 3 och fortune 2. Som sagt, det är en jättebra pickaxe det här. Det är den Silk Touchen, den är nästan slut faktiskt. Och sen en Unbreaking och sen har vi den Unbreakingen där också. Så vi ska se vad vi kan. Vi behöver lapis också. Sådär. Nu ska vi se, vad kan vi få för... Oh, du är Unbreaking. Finns det något annat bra som vi kan få? Lootin 2. Och Power 3. Och om vi tar en vanlig bok. Knockback 2. Jag tror faktiskt vi ska se om vi inte kan få ett Lootin svärd. Och det var bara Lootin 2 på det. Pickaxe effektivitet 4. Så att det är Unbreaking på den också. Det var det inte. Frågan är då om vi inte ska kanske kombinera lite pickaxe också. Vi får se. Men vi har en... Har vi tre till diamanter då? Och vi gör en till pickaxe. Som sagt, jag har inte haft tur faktiskt sedan jag startade den som är verkligen loot i kister eller enchant kan jag inte påstå. Effektivitet 4 och pilbågen kollar vi. Power 4. Power 4 är ju också lite locken. Om vi tar en bok. Flame. Jag tror faktiskt vi kör på pilbågen faktiskt och hoppas att vi får lite mer enchant på den. Vänta nu, hur många diamanter har vi kvar förresten? Vi kollar ett diamantsvärd till. Vi har två diamanter. Där, vi tar och gör ett svärd till gör vi. Och ser vad vi kan få på det. Sharpness 3. Vi tar pilbågen gör vi. Unbreaking 3. Ingen jättebra pilbåge, men den är bättre än den som vi hade innan i alla fall är den. Helt klart inte mycket svårare heller att vara det faktiskt. Sen tar vi slänga in vår pickaxe och vår svärd som vi enchantade. Gör vi sådär. Så, nu tror jag faktiskt att jag är rätt nöjd med det här lilla avsnittet tror jag. Jag tror vi rundar av den här videon gör vi. Men som sagt, visat lite vad som har hänt mellan de här avsnitten. Har jag gjort. Bland annat så har jag gjort den här skelettspånen här gjort i onden så att. Kan få lite dropp ifrån den. Nu har jag gjort lite bonblock också här mellan de här små klippen jag har gjort. Så vi blir av med lite ben här. Och sen har vi gjort den här slimefarmen då. Så vi får hoppas kommer ge oss slime så att vi. Så att vi kan fortsätta och bygga så att vi inte behöver vänta på material. men, vi rundar av och jag säger så som vanligt. Gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig, Jumbomil. Och så vill jag passa på att tacka alla som har tittat på denna lilla video. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. En annan gång.